Och ja, då kommer vi till en ny video och i denna videon så ska vi prata om mina favoritvinylskivor på Y, Z och X. Och då har vi inkluderat även singlar och maxis i det eftersom jag inte har så många sådana. Så då kör vi det i samma video helt enkelt. Så, och sen blir det med nummer. Men det blir inte slutet för att sen kör vi om barn. Klassiskt, filmmusik, det blir två med filmmusik, en med instrumental och en med samlingsvarius och sen blir det också samlingsalbum tror jag blir, ja något sånt så att ja det blir lite blandat sen så. Men i alla fall, då börjar vi då här med Y-Jazz. Det här är lite electronic, det här är lite funk och lite så här lite blandat faktiskt, men det är mest electronic. Kändaste låtarna härifrån är The Only Way Is Up och Stand Up For Your Love Rights. Det är såna, det är de som är absolut kändaste härifrån. De andra låtarna är också väldigt bra tycker jag. Så kom någon gång i slutet av 88 faktiskt kom den. Så att, ja, men bra musik på den. Sen har vi lite syntpop. Yazoo. Upstairs at Eric's. Här var Don't Go och Only You. De som var allra störst hits härifrån. Men även de andra låtarna är ju också väldigt bra tycker jag. Så att bara för att de är bäst så är de andra också helt okej liksom. Eller bra menar jag. Så att spelades mycket på disco. Ja. Sen har vi ytterligare lite synt, Yellow. Så, You Got To Say Yes To Another Excess. Rätt cool framsida här. Här har vi I Love You bland annat, Lost Again, No More Words. Swing, Heavy Whisper, Pumping Velvet. Lost Again har används i några filmer, bland annat det här Raka spåret till Chicago eller Planes, Trains and där så att en Automobiles så en rätt bra låt så kom 83 syntigt så med lite funk i tror jag vad man kallar det för. Sen kom denna albumet typ 85 som heter Stella. Här var en låt som heter Vicious Games som var ganska stor på listorna då när den kom. Men det finns ju också en låt som heter Oh Yeah som är lite sexy. Starka Drama är cool. Kolla It Kolla. Sill och Overt. Let Me Cry och ja, flera andra så. Cool musik, syntpop så. Ja. Sen har vi en singel. Yes och Owner of a Lonely Heart. Mycket, mycket bra låt. Pop så skulle jag vilja kalla det för. Väldigt bra. Sen har vi Sinon. Det är en maxi från, det är James Bond-låt från första Bond-filmen som heter Dr. No. Så den är lite smårolig så. Man har blandat in lite Bond och så. Jag trodde först att den var från
filmmusik till A View to a Kill, eftersom denna skivan kom samma år som den filmen, men det har inget gemensamt, så att mer än att det var samma år som den kom. Men den är rätt trallvänlig, så cool tycker jag. Så, sen har vi två skivor med ZZ Top. Eliminator. Här var ju Give Me All You Loving, Sharp Dressed Man och Legs, tror jag, de som var störst här, tror jag faktiskt. Men väldigt bra rock. Röjarrock kanske man kan kalla det för. Lite sådär, arenarock kanske. Så. Bra refränger och liksom så. Ja. Och sen uppföljaren, Afterburner. 85 kanske. Sleeping Bag tror jag var ganska känd härifrån. Och Rouge Boy tror jag också kanske. Ja, det var nog de två. Men det är fortfarande bra rock så. Så att det är liksom. Ja, det är nice. Det är bra att låta så. Så att, ja. Bra rock. Lite. Detta är också rock. Skulle jag kalla det för. X-Models. Och. Deras stora hit var ju Två av oss. Och den är ju en väldigt bra ballad. Men resten av låtarna är också väldigt bra. Så att det är 10 bra låtar på det här albumet faktiskt. Som är absolut lyssningsvärda om man tycker om den musiken. Och så att ja. Bra platta. Finns också en maxisingel med den här. Mitt liv. Och Låt aldrig kärleken dö ut. Denna har funnits på Radio Blekinges redaktion. När de sålde ut en del sen då. Lite maxis och lite skivor, så köpte jag bland annat denna där. Så att det är bra låt. Lite kort. Typ 3 minuter eller vad den är. Men det gör ju ingenting. Och sen sist då så har vi en grupp som heter Export. Jag tror de kom från Växjö. Deras stora hit var ju Kom Kom. Det var ju i början av 80-talet där någon gång som de blev kända, tror jag. Så. Väldigt bra låtar så. Även om bara Kom Kom blev känd på radio, så är de andra absolut mycket bra och spelbara så att säga. Trallvänliga. Som sagt, synpop. Kan man kalla det för. Ja. Och då hade vi bara en video kvar med såna med artistskivor, och sen så kommer lite filmmusik och lite andra saker. Och i nästa video så ska vi prata om nummer. Ja, vad kan det finnas där då? Jag tror nog ni har gissat. Ni gissar säkert rätt.